Totte Nyman är en av de som inte fick spela så mycket, eller alls, mot Frankrike. Vad tänkte du när du satt på bänken och såg det du såg? Fantastisk prestation från laget tycker jag. Resultatet gick vi inte med oss kanske, men över det stora hela så var prestationen väldigt bra tycker jag. Du har varit med här hela hösten med Jan Anderssons nya lag. På vilket sätt tycker du att ni har utvecklats? Nej, från varje samling tycker jag vi tar vidare det spelet vi försöker sätta in oss i. Och nu den här samlingen tycker jag vi har gjort det väldigt bra och man märker att grunderna börjar sätta sig hos alla. Så jag tycker det blir framsteg för varje samling. Är det grunder som du känner igen från IFK? Ganska lika grunder där. Det är mycket likt. På vilket sätt är det likt? Jannes tankesätt, spelidé och lite hur man ska bete sig som människa utanför planen också. Mycket sånt är väldigt likt från IFK Norrköpingstiden. Om vi då tittar bara på spelet, alltså, kan du beskriva den spelidén då? Ja, det är väl mer att vi... Ja, nu mot Frankrike blir det lite annorlunda. Då blir det att man får försvara lite mer än kanske. Men mot ett spelande lag så är väl tanken att vi ska gå upp på ett 3-5-2 nästan. Flytta upp en vänsterback, ta in vänstermittfältaren. Lite mer det stöket och försöka hitta olika passningsalternativ. Finns det möjligheter som du ser det för den här gruppen som man brukar säga, det här laget, att utvecklas ytterligare och i vilken riktning? Det tror jag absolut. Som sagt, det är tre samlingar nu bara och man känner redan nu att det har gått framåt. Så jag tror absolut att det kan gå vidare än så här. Det är mer bara att spelsystem och allting ska sätta sig på plats, men det gäller att man har fokus när man väl kommer hit de här dagarna. För det är inte så många dagar man träffas. Så det gäller att ha fokus på rätt saker här och då tror jag det kan gå långt. Nu har inte du fått så mycket speltid överhuvudtaget. Det är ju faktiskt första träningsmatchen för Jan Andersson, den som väntar här på tisdag mot Ungern. Utgår från att du räknar med tid. Har du fått veta någonting om det? Har inte hört någonting än, men det skulle vara väldigt roligt om man fick spela. Och då ska man ta vara på chansen också. Så nej, det ska bli kul om man som sagt får spela. Det är lite special, du vet att Ungern spelar just nu. Spelar just nu? Ja, de spelar kvalmatch här och bakom arenan här, den stora arenan mot Andorra. Det är ingen aning. Jo, jag faktiskt det. Inte jag heller, jag fick reda på det nyss. Ja, det ser man. Ja, det är tätt matchschema för dem. Ja. Tack så mycket. Härligt.